Vi ska prata om en hyllad film nu och ja, vi vill börja med att varna för mycket, mycket starka bilder. Mm. Det är nämligen en film som heter The D-Miner, minröjaren. Det är en svensk dokumentär om en kolonel Fakir, en åttabarns pappa som han är nämligen inte i livet längre, men han var en lokal hjälte och han sysslade med att röja miner och var en fena på det. Nu ska börja med att titta på ett klipp från den här dokumentären. Otroligt starka bilder. Varmt välkommen nu, Håger Hirori, som är dokumentärfilmare och som har gjort den här filmen. Vem var han, kolonel Fakir? Berätta. Fakir är åtta barns pappa, en redan välkänd ansikte för många kurder och araber i Irak, Kurdistan och Irak, som har räddat tusentals människor med att röja minor. Han var en person som aldrig gjorde skillnad mellan människorna, oavsett om man var kurd, arab, muslim, kristen, yazidi, kort, lång, tjock, smal, utan han hjälpte alla människor oavsett vem man var och räddade dem helt enkelt. Och det var hans devis lite grann, var det inte det? Att jag kan riskera mitt liv för att rädda tusentals andras. Det är precis det han har sagt och det är precis det han har gjort. Han blev till slut ett stort hot mot de här som la upp de här minorna, och att till och med de hotade med att döda Fakir under många år i Mosul. Så det hela började med att Fakir skulle hjälpa amerikanska armén när de kom in i Irak för att bygga på tryggheten i Mosul. Och i irakiska Kurdistan så var läget ganska långt, så de tog ganska många kurder för att hjälpa dem. Och Fakir var en av dem. Och där stannade han många år och blev minröjare. Du följde ju honom under en längre tid. När man ser bilderna här delvis så ser det ut som man går och nästan och plockar svamp. Så snabbt hittar han minerna. Det är ett farligt jobb där. Det är ett väldigt farligt jobb och då är det verkligen största äran. Och det är för alla de här som hela teamet som har varit med, våra fotografer, med regissören och alla andra också. Men ändå jätteviktigt att göra, kände vi hela tiden. Och det finns så många minor i området att det är svårt att räkna, att man tappar bort räkningen om hur många minor det kunde finnas. Fakir var ändå en jätteerfaren minröjare, men när till exempel IS kom till området, då trodde han aldrig i sitt liv att så här många minor skulle finnas någonstans. Mm. Men Håger, du säger att många känner till den här mannen. Hur kom historien till dig? Ja, det var ju i samband med när IS attackerade de kurdiska områdena i irakiska Kurdistan och Irak, som jag åkte ner för att dokumentera om flyktingar, som folk som flyr sina hem. Och det var då jag träffade Fakir för första gången, och det var som en dröm för mig, för han var ju en så väl känd ansikte. Jag hade hört så här små historier om honom tidigare, som små sagor om en hjälte som räddade ju människor. Och när jag träffade honom så går jag fram direkt, när jag ser honom så går jag fram direkt till honom och frågar om jag kunde göra en dokumentär om hans liv, för det var det enda jag kunde säga direkt, det första, utan innan jag kunde säga hej. Och sen presenterade jag mig och då sa han direkt nej, tyvärr, det kommer inte gå, för det här är för farligt. Han var orolig för ditt liv, för ert liv, för teamets liv. Ja, absolut. Och då var han väldigt besluten på att det här ska inte ske. Du kommer inte att kunna följa med mig och filma mig. Men senare så gick jag tillbaka till honom, försökte övertala honom, och de runt omkring honom också försökte övertala honom att det här kan bli något bra.
Och då sa han, men prata med en kille som har redan börjat filma mig. Tycker han att det är okej så får du komma. Och det är den killen som är med regissör nu med i filmen. Mm. Det var så vi kom överens. Du, i ett första skede så förlorade han ett ben. Ja. Vad var det som hände där? Fager efter 5 år i Mosel där han... Bara under första året lyckades de disarmera mer än 600 minor i Mosul. Och sen var han där 5 år och då gjorde han disarmerade mer och mer och mer minor och blev han en jättestort hot mot de här som slå upp minorna. Och 2008 när han hade förlorat 12 av sina vänner i en explosion beslutade han för att inte vara minröjare längre utan var där bara för att hjälpa militären. Men det kom den dagen där han var tvungen ändå att leta efter en mina för det fanns ingen annan som för att göra det. Och det var en fälla för honom att han minan exploderade på Fager och blev av med benen där. Mm. Och sen hände tyvärr det oundvikliga nästan. Och sen hände tyvärr det också... Och det hände 2014 november. Att, trots att han var ju den mest erfarna och den minröjaren som har levt längst av alla som minröjare så råkade han vara i det huset där en mina skulle exploderas till slut. Och han överlevde inte den? Han överlevde inte den. Så hela filmen är egentligen byggt både för att de själva har också filmat ganska mycket. Fager var någon som älskade teknik och kameror. Så halva filmen är byggt på det som de själva har filmat. Och det gör den här filmen så äkta att man har aldrig sett. Och väldigt unik som man aldrig sett det tidigare. The D Minor heter den. Mm. Och hjärtligt tack för att du kom och berättade om den. Tack så mycket. Tack.